Vad gör du nu då? Om vi bara ska snacka lite iPhone till. Jag har bara en grej jag vill. Ja, det var smidigt. Vad tar sen? Smidigt med videon. Kameran, jävligt bra. Snabb som fan. Snabb. Smidigt kunna fokusera på två minuter. Du, alltså här, nu när jag går här va? Nu är det det går inte fortfarande med så här. Ljusförhållarna är helt åt helvete. Skugga, jättemycket ljus, skugga. Ljuset bränner ut allting som är i skuggan. Du kan bara touch the focus. Nu filmar han verkligen. Men. Ska lägga ut och skratta på oss. Alltså, på en systemkana, då kan man ju liksom, då kan man typ så här trycka ner den och hålla den. För att hålla fokusen igen. Ja, nej, inte fokusen utan vitbalansen. Sen kan man ju typ så här fota så att man får ett annat fokus. Ja. Men här måste det vara typ så att du fokuserar på samma ställe som du har, där man trycker. Du kalibrerar vitbalansen. Ja, det blir fokus och vitbalans. Man skulle vilja göra så här. Nu är det okej, okay. Sen går man dit så blir det mörkt. Ja, det är där väl samma. Går du dit så blir allting mörkt. På en systemkamera också, trycker man halvvägs sätter det fokus också. Du kan inte flytta fokusen så här. Det är om du gör det manuellt på objektivet. Men så den här då, ska nej, du hålla in? Kan... När du ska halvvägs då... Något som är synd är att när man håller in knappen här, när man flyttar, då ändrar den ändå vitbalansen. Ja, det hade varit en lösning. Man höll in knappen och flyttade till bilden. Då kunde man få den här.